med sjans för alla vad jag gör då. Jag hittar klubben som om vardag. Hello guys, andito na naman po tayo sa ating kitchen. May bago po akong menu for today. This is called Tufo with broccoli. Please keep on watching guys. Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1 Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1